Ja men hallå då, han är tillbaka med lite mer Trials Fusion och ja, vi ska väl testa fler banor idag helt enkelt. Vi får hoppa in i online-världen, i online-banorna och se vad folk har gjort helt enkelt. Det är alltid så jävla kul att se, alltså folk har ju så konstiga idéer så det är helt sjukt. Men vi får se hur det går i alla fall, så let's go! Den här banan heter Shadow Rift och det är väldigt så här konstig vinkel om ni inte har märkt det redan. Men jag gillar sån här typ av banor när man ser från sidan, det är rätt coolt faktiskt. Nu var det ju också jävligt länge sedan jag körde Trials, så vi får se hur det här kommer gå. Men jag ska försöka göra mitt bästa, vi ska inte fejla. Vi ska klara varje bana utan att köra en kull en enda gång. Och än så länge går det faktiskt ganska bra, vilket är väldigt konstigt. Men det går bra, det går bra. Okej, än så länge. Fan, det är väldigt mycket berg och skit här, men det är lugnt. Vi ska klara det, full fart, full gas. Kom igen. Oh shit, försiktigt. Och bra, nu är vi inne i grottan också. Mysigt, nej. Vi ska klara utan fails! Kom igen! Vi har inte failat än! Kom igen gubbe! Du kan göra det! Vi vet. Åh, shit! Så där, vi måste klara hoppet nu, det gjorde vi! Jadå! Åh nej, nu kommer det igen, jävla skithoppet! Yes! Okej, 90 graders ramp! Åh, bakåtvolt! Åh, det gick! Okej, den här banan, jag... Åh, what the fuck! Jag tycker om den här banan mindre och mindre! Okej, så nu vet jag att det är en vägg direkt där, så då måste jag hoppa på sidan. Och det gick bra, det gick bra, det gick bra. Jadå. Så jag kan min teknik, jag kan trials, jag... Okej. Kom igen, precision! Alltså, fuck! Allt som krävs är precision och det är helt omöjligt. Kom igen. Nu jäklar, nu ska det gå. Studs, men inte rakt in, gubbe, kom igen. Det är bullshit. Nej, nu går det, nu går det, nu går det. Jag känner det på mig. Jag känner det i blodet, det pumpar. Och det kommer gå. Jag kommer klara det, för jag är trials mess. Åh, jag suger på det här spelet. Drop pop, det här kommer bli ganska intressant. Drop the plop, yo. Let's go. Åh, jäklar. De skämtar inte med drop, va? Åh, jäklar. Åh, försiktigt. Ta det lugnt. Åh, what the fuck är det här? Helt CP. Det är lugnt, jag har inte kraschat än. Jag steglar. Men, vad i... Vad fan var det där? Det var för intens. Okej, vi fick spåna här, det är lugnt. Okej, det där var ganska droppig, va? Vilken jäkla vinkel det är också. Det är så här man ser typ över den. Det är lugnt. Nu går det så smort igen. Vi ska klara den här. Vi klarar den. Vilken bana, alltså. Den här var intens, men den var definitivt rolig. Vilket... Jag tänkte dropp, det måste ju vara ändå ganska... Men Jesus Christ, vilket dropp det där var. Det där är Trial Freestyle. Personligen tycker jag det är väldigt bra namn, måste jag säga. Varför inte? Den ligger på medium med. Alltså, hur svår kan det vara? Kom igen. Jag är Trials proffs, jag vet vad jag snackar om. Inga problem alls. Okej, än så länge så är det hyfsat start i alla fall. Lite brinnande bussar och bilar. Och vi kraschar. Varför sa jag någonting? Så fort man säger någonting, det är en hyfsad start. Det är klart det går åt helvete då, kom igen. Det är lugnt. Det är lugnt, så länge jag sätter den här landningen bra bara så är det inga problemas. Grymt. Vi är på G, vi är på G. Kom igen, trials freestyle, bakåtvolt. Måste styla lite två. Vi satte två. Grymt. Oh yeah. Så grymt, man kan styla lite på den här banan med andra ord. Oh jäkla vilken ramp. Oh shit. Kommer helvetes ramper igen, men jag är beredd den här gången. Jadå! Så är det, full kontroll. Trials proffset är tillbaka. Åh nej, åh nej, åh nej. Åh nej. Vad fan var det där? Vi studsar som en hare. Det gick bra, det gick bra. Okej, nu ska vi vara beredd på det här stället, för det här var ju skitläskigt. What the fuck är det med den här rampen? Och vad gör du gubbe? Varför juckar du? Det är dessutom... Jag antar att det första man gör när man kraschar med en cross är att börja jucka med den. Varför inte? I love my donkey. Och i det här fallet är det inte den åsna utan det är den här jäkla motorcykeln eller krossen. Och den är extremt svårkörd. Och den är på extrem nivå den här banan. Så det kommer... Än så länge går det ju jättebra. Jag menar, det här är jättebra start. Sådär, nu. Det gäller verkligen
att inte gasa med den här. Man ska inte gasa överhuvudtaget. Om man gasar ens... Vad gör du, gubbe? Hans bollar blir krossade av hans kross. Är inte det ganska ironiskt? Ja, det är lugnt. Big drop. Det känns väldigt nice. Det är en bra bit ner. Okej, jag är beredd. Jag hoppas ni är beredda också. Let's go. Okej, big drop. No shit. Försiktigt. Nej, vi ska ända dit. Hur ska vi ta oss ända dit? Ja, det här kommer bli problematiskt alltså. Okej, vi försöker igen. Det är lugnt. Försök nummer ett. Sånt som händer. Okej. Det var väldigt bra det där. Det är lugnt. Nu jäkla ska det gå. Nu ska det gå. Jag känner det på mig. Jag känner det på mig. Så vi gör försiktigt ner här. Kom igen. Kom igen. Vi måste träffa rampen precis. Full gas! Hur ska man kunna flyga ända dit bort? Så länge vi träffar rampen perfekt. Shit! Min kross! Och den svävar sakta ner. Det där var ju random. Okej, jag ska fan klara det här. Jag har sagt det nu. Det är inga om och men, utan jag ska klara det. Om det så är det sista jag gör, så ska det gå. Okej. Varför slår den i rampen? Okej, nu. Okej, försiktigt ner. Det gäller att vinkla rätt här, Mike. De är verkligen så där. Nu jäklar, det här kommer gå. Den här, vänta, vi kanske kan åka förbi den här. Okej, det gick inte. Så, easy jumps. Äntligen en bana som passar mig på lätt svårighetsgrad. Och Jesus Christ, vilken volt. Vi börjar bra i alla fall. Så den här ska vara enkel, den här banan. Det hoppas jag verkligen de håller också. Men ibland ljuger de. Ibland står det så här, easy track. Och så är den skitsvår. Men jag tror det kommer bli nice. Vi gör en bakåtvolt här också. Kom igen. Vi gör två. Det var ingen bra idé. Okej, två var ingen bra idé. Man måste ju en volt i början tydligen. Så jag hoppas som sagt att den här är enkel. Jag tror den kommer vara enkel. Den känns inte så supersvår än. Med tanke på att jag kan göra volter lite överallt så. Ja, det är lugnt. Vi ska klara den här. Bara vi sätter landningen. Grymt. Den är redan färdig. Yes! Vilken landning. Jag chillar på krossen en stund. Den här var väldigt enkel då. Det måste jag säga. Mer min smak. Det gick liksom att klara i alla fall. En Easterheart. Let's go. Det här är en riktig rampbana som sagt. Och det här kommer gå åt skogen. Jag är inte speciellt bra på såna här grejer. Det måste jag säga. När det är väldigt mycket looper och ramper, då blir man ganska nervös. Men jag ska klara det då. För trials-gudarna ska jag klara det. Shit. Ja, det gick bra. Den sten. Vad fan var det där? Okej, än så länge känns det som att rampen är inte så farlig ändå. Det kan bli ganska rolig den här banan. Det ligger på medium, så hur svår kan det vara? Kom igen. Kör bara full gas här. Fuck it. Full gas. Okej. Ja, vi kan åka under. Ja, nu jäklar. Okej, nu är vi på G. Känner du på mig? Jag skulle hoppa under den. Varför hoppar jag inte under den? Jag glömde bort. Fuck, kom igen, kross. Åk vidare utan mig. Åk vidare. Klara hela banan. Shit. Nu rabbar krossen också. Kom igen. Fuck. Okej, jag kan krypa dit. Så här kan man också klara banan. Om det är för svårt så behöver man bara krypa. Det är inga problem. Kom igen, använd armarna. Så det är, om man använder armarna mycket så får man ordentlig fart. Det är pro tip. Liksom, man får den här fart, ser ni? Det går. Ja. Sen ibland ramlar man utanför banan och då är man kör. Yes, det gick. Nu är vi på G. Vi kommer klara den här banan för den är så enkel. Nu jäklar. Nej, det här ser inte bra ut. Vad fan är det här för någonting? Det är lugnt. Försiktigt nu, gubbe, fastna inte, snälla. Nej, kom igen. Okej, det är lugnt, det här är bara lite problematiskt. Sådär, nu. Yes, det går. Full gas, bara full gas. Yes, vi klarar det. Och så kommer det en loop här, tror jag. Nej, mer gas. Nu börjar de här helvetesloperna. Det gick. Vi ska klara den. Yes! Jag fick en silvermedalj också. De där looperna i slutet var ganska intens. Fly last part. Så vi ska alltså flyga verkligen. Jesus Christ. De väntar inte alls på det, va? Okej, vi flyger. Det är lugnt. I believe I can fly. Shit. Vi flyger inte längre. Vi faller med stil. What the fuck? Det är lugnt. Okej.
Och vi landar under marken. Det är snygg landning. Jag måste ge den 7 av 10 i alla fall. Landningen alltså. Banan i sig var väl inte den bästa om man säger så. Men kan vi vinka med hans hand? Nej, det kan jag inte göra. Okej, den här banan var fett random. Fly, vem gör en sån bana? Bara flyg iväg mot ingenting.